Hej allihopa, välkomna ska ni vara till en ny video på min kanal igen. I den här videon blir en promenadvideo plus berätta om att idag fyller jag år. Yes. Ja. Nu är jag 19. 19 år, äntligen. Jag har längtat efter att bli 19. Så är det. Härligt. Så är det. Yes. Ja, det är kul att vara 19. Yes, det är det. Ja. Ja, jag fick en solig dag idag. Ja, så är det. På min födelsedag. Ja, det brukar, så är det. Ja, det såg lite dåligt ut först, men sen blev det fint väder. Yes. Ja, så nu är man 19. 1 och 9, 19. Ja, det är stort för mig. Det är kul. Ja, de är en ett år äldre. Yes. Ja, det är soligt idag så det blir lite stark ljus bara. Japp, så är det. Ja. Men det är kul att vara 19 i alla fall. Så är det. Ja, vi går häråt. Ja, sen är skuggan där. Det är jag. Yes, det är lite... Jag gillar inte när det är ljus för då ser man inte mig. Då är det skugga typ. Bara svart, så. Ja. Nästa vecka kommer man tillbaka till skolan igen och då är man inte 18 längre för då är man 19. Yes, så det känns bra. Härligt kul. Yes. Ja. Så är det. Så är det. Yes. Så är det. Ja. Men då får jag tacka för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att prenumerera, kommentera, ge mig tumme upp så missar ni alla dessa videor. Ha det bra. Hej då. Och jag är 19. Yes. Hej då.